Morgon från Axel Jonsson. Kyligt och sådär, men det vet ni väl redan vad det är i alla fall. I detta här landet. Jag var just och tittade på den här varmoteten här. Nu ska vi se. 9 står det nu ute. Nu stod det 15. Så att det blir lite hyfsat sådär framåt småtimmarna. Nu är det så här att jag brukar ju som sagt käka barnmat då. Och då köper jag såna här vanliga burkar. Såna här lite stora eller små för 1 år. Och de är perfa. Men så köpte vi häromdagen. Tyvärr har jag inte förpackningen kvar. Men det är 2-pack barnmat. Och här är det lax och potatis. Och jag värmde den här, öppnade burken, värmde det här och så tog jag en tugga. Och det var så jäkla torrt så jag tänkte, stackars de barn som sitter och äter det här utan att föräldrarna har provat vad det är för någonting. Snälla rara alla föräldrar, ni som kan se det här. Jag ska lägga ut den här filmen. Tvinga inte i era små barn den här, sörjan alltså. Det är 2 små burkar i en förpackning. Jag vet inte om det är Nestlé, jag tror det. Men vad ni än gör, ge inte det till era barn alltså. De sitter där och tvingar i sig kanske för de är hungriga. Men det är sås i som är som en tjock äcklig smet. Inte sås alltså. Så, Nej, jag ville bara tala om det. Att vad ni än gör, glöm denna här. Så är det. Bye bye.